beskriver ju i din senaste bok kaosologi, livssuddet som du säger. Ja, precis. Ja, och det att, och jag menar, det känner väl många igen, just att tiden, jag upplever att när jag blir äldre nu, att tiden går mycket fortare. Att jag inte riktigt minns saker och ting, och det är väl det du menar med livssuddet, antar jag. Ja. Och kan du berätta lite grann hur dina tankar kring det, vad liksom kan man göra, och vad stämmer det att ja, men bevisligen så är ju ett år så att säga. Men det känns som det går mycket, mycket fortare nu. Och det tog mig så många år att förstå. Folk tänker, han är professor, en smart människa är det. Jag känner ingen som är så trögfattad som jag.